Seppere Lillevägfeldt, definitivt invändigt. Jacobi keeper provar längre ut också. Sju Djokovic pressas ner mot sargen. Kommer också dit i ledningen. Sju Djokovic följs av två definitivt. Utvändigt är Jacobi keeper. Vi har där också fem double formula. Mitt andra paret utvändigt hittar vi sex Axel Brown. Bakom där Rio Made of Stars. Fram invändigt hittar vi tio Just Celebration. Där bakom elva Berra Steel avslutar i andra. Gör 12 Anchorman. Samtidigt som Djokovic öppnar halvarvet på 15,5. Då har de formerat sig. Djokovic där framme nummer 7 leder för 2 definitivt. Där bakom 5 double formula. Det finns Just Celebration. Då första häst i andra spår. 3 Djokovic keeper följs av 6 Axel Brown. Där finns 9 Made of Stars tillsammans med Berra Steel och 12 Anchorman. Djokovic, Mika Forsen är på väg upp till passering 1000 meter, avverkat varvet i detta nu. Då stannar klockan på 18,9. Made of Star tar första initiativet på väg fram i tredje spår mot ledande 7 Djokovic som ger sin rygg har 2 definitivt. Det är invändigt double formula och på utsidan Jacobi keeper, där har du Just Celebration, Axel Brown. Där finns avslutningsvis Berra Steel Anchorman. På långsidan, strax passering 1500 meter, halva distansen är avklarad med Djokovic främst, Made of Stars. Yes, definitivt, vi har 1500-ringen där på en 18,6. Jacobi keeper i andra utvändigt, tredje invändigt, double formula. Sin rygg, Just Celebration. Och på utsidan om den. Har vi nummer 6, Axel Brown, 11. Berra Steel, Anchorman fortfarande. Avslutning med bra sikt över de övriga. Då har vi strax upp till 2000 meter. Djokovic, Made of Stars. 2000 meter har vi avverkat där på tiden 17,7. När vi nu ska ut på slutrundan med Djokovic, Made of Stars. Definitivt Jacobi keeper är där i andra paret. Vi har tredje paret, double formula, Axel Brown, Just Celebration, Berra Steel, Anchorman. När vi nu har dem ut på slutrundan med strax 800 meter kvar. Djokovic drar upp tempot där framme. Vi har på utsidan Made of Stars. Definitivt är där i rygg på ledaren, double formula, tredje invändigt. Vi har Axel Brown, provar ett avancemang i tredje, drar med sig Berra Steel Anchorman. 2500 meter har vi fått en tid där, det fick vi inte. Då galopperar Made of Stars utvändigt, ledaren fram då i spåren har vi Axel Brown. Luckarna kommer för definitivt som vrids ut i ett andra spår. Double formula är med där bakom som fjärde. Anchorman provar långt ner och Berra Steel lika så. Men vi har där också Just Celebration med fritt spelutrymme som femte häst. När vi nu har dem in för upplopp så har vi Djokovic främst. Där utvändigt Defs definitivt. Vi har där i tredje spår Axel Brown, Just Celebration, Djokovic med grepp nu med 100 meter till mål. Långt ut Just Celebration, definitivt närmar sig något. Djokovic definitivt där närmaste sista biten, kopplar ett grepp. Magnus Djuse, 2